Tack. Nästa replik har begärts av Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, Stefan Löfven bör sluta raljera och ta ansvar. Nyss hörde vi Stefan Löfven uttrycka sig i form av anslagsbingo. Vi har hört budgivning, vi har hört aktion. Och det här är en partiledardebatt. Stefan Löfven är partiledare för Socialdemokraterna. Och då är det vår uppgift att fråga, vad är Socialdemokraternas politik inom försvarsområdet? Hur mycket vill Socialdemokraterna tillföra svenskt försvar? För vi befinner oss i en väldigt allvarlig tid. En tid då vi står inför ett nytt säkerhetspolitiskt läge. En tid då varningsklockor dånar över det försämrade säkerhetspolitiska läget. Den nya säkerhetsstrategi som har presenterats är enbart en beskrivning av de hot vi står inför. Det krävs handling. Jag har presenterat ett förslag tidigare under hösten som handlade om att vi ska komma upp i minst det nordiska snittet. Jag skulle därför vilja fråga statsministern, tycker statsministern att det är rimligt eller orimligt att Sverige kommer upp till det nordiska snittet vad gäller svensk försvarsförmåga? Tack, statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Ja, jag säger anslagsbingo just utav det skälet som jag nyss har nämnt. När det bara haglar siffror i luften, ingen den andra lik. Dessutom föreslog ju Centern ett visst belopp och dagen efter så sa man att vi tar Moderaternas belopp istället. Men vi tycker att regeringen borde faktiskt först göra en säkerhetsinventering. Först belopp, sen säkerhetsinventering. Det går inte ihop. Låt oss sätta oss ner ansvarsfullt och diskutera. Vi har ju en bred överenskommelse om försvaret. Låt oss se till att behålla det. Och jobba utifrån hur vi ska öka försvarsförmågan. Men börja i den änden. Vi har påbörjat, vi stärker ubåtsförsvaret, vi stärker flyget, vi stärker ubåtsskyddet, kustrobotar, närvaro på Gotland och så vidare. Och vi ska fortsätta för att Sveriges försvar behöver stärkas. Och då är det inte så att en BNP-siffra är det Lena saliggörande. Utan det är det försvarsförmågan som är det ytterst viktiga, det är Sveriges försvar det handlar om. Tack. Tack, Annie Lööf. Varsågod. Herr talman, svensk försvar och säkerhetspolitik bygger på ansvar, handlingskraft, men det bygger också på ett mål om att nå en bred samsyn. Och det är också viktigt att inse att bred samsyn bygger inte på att det är Socialdemokraternas politik som ska råda, utan det bygger på kompromisser. Och därför är det intressant att veta vad Socialdemokraternas partiledare har för ingång i sådana samtal. Utvecklingen i Ryssland gör mig väldigt oroad. Totalförsvarets forskningsinstitut kom innan jul med en rapport om att rysk militär förmåga stärks. Utrikespolitiska institutet slår fast att Sverige är sårbart för rysk desinformation och falska nyheter. Den här typen av krigsföring har ökat under de senaste åren. Alliansens samtliga partiledare inser detta. Frågan är om Socialdemokraterna tar detta på tillräckligt stort allvar. Centerpartiet har föreslagit en säkerhetsinventering för att på kort sikt förstärka svensk försvarsförmåga. Vi har föreslagit att på lång sikt öka försvarsanslagen upp till det nordiska snittet. Statsministern behöver kolla koll på de siffrorna. Jag frågar återigen, tycker statsministern att det är rimligt att Sverige kommer upp till det nordiska snittet på lång sikt vad gäller svenskt försvarsanslag? Tack. Statsminister, varsågod. Tack, herr talman. Vad gäller nordiskt snitt och försvarskostnad i förhållande till BNP, ja, det kan vara en intressant jämförelsesiffra, men de är inte alena saliggörande. Det är ju nämligen så att om ett land då får mycket bättre BNP-tillväxt än ett annat land, då har man helt plötsligt sämre försvarsförmåga eftersom man räknar ett procent av BNP. Så det är inte det som är hela sanningen. Jag talar om det som är skillnad. Vad ska vi tillföra för materiell? Vad är det för personer som behöver tillföra? Hur ska organisationen förstärkas? Infrastrukturen? Och det är väldigt tydligt vad vi står i det. Vi har gjort en bred överenskommelse. Det innehållet står vi upp för. Vi ska fortsätta stärka vårt totalförsvar. Det bygger på att vi är militärt alliansfria. Vi ska ha fler samarbeten och vi ska höja vår militära förmåga och totalförsvarsförmåga. Jag är glad att Annie Lööf nämner den bredare samsynen. Låt oss behålla det för Sveriges skull, för Sveriges försvars skull. Och vi är beredda att diskutera ökad försvarsförmåga. Vi tänker inte börja i antal miljarder.